Den här härliga bikinin kommer i två färger och heter Bondi från Miss Mary of Sweden. Vi är så glada att bikini-säsongen äntligen har kommit och att Miss Marys kollektion av badkläder äntligen är tillbaka. Så nu kan jag presentera med glädje och stolthet denna fantastiska bikini Bondi. Den har lite breda axelband som man justerar här bak. Ett jättefint metallspänne som man enkelt sätter på sig om badkläderna. Och speciellt bra att det är väldigt enkelt att få av eftersom man ju ofta vill byta på stranden. Den har ett jättefint mönster, lite randigt. Randigt är ju ett härligt slankande och snyggt snitt på material. Den är fodrad och med bygel, den här toppdelen. Tittar man på trosan så är den lite rynkad, vilket gör att den sitter supersnyggt och ja, den är så härlig. Jag tycker verkligen att ni ska prova den här. Man kan ju ha den lite så som man vill också. Man kan dra ner den lite om man vill ha lite rakare. Man kan dra upp den lite om man gillar att det blir lite mer vanlig trosmodell. Den är ganska hög som ni ser. Inte superhög, men ändå så att det täcker. Om man har lite fluff på sidorna till exempel så kan man stoppa in dem innan man går ut på stranden. Så den sitter som en dröm, den är som en dröm och sommaren är här. Vad mer kan jag säga om den här fantastiska bikinin Bondi?